När TV2 nu sänder Rapport ska vi se den sista delen av Det blåser på månen. Dina och Dorinda har rest till Bombardiet tillsammans med sin musiklärare Gido Gitarr. Där sitter deras pappa i en fängelsehåla. Med på resan är också de trofasta vännerna Guldpuman och Silverfalken. Och så påminner vi om att programmet textas av Text-TV.